Chegou tu for 48? Eller chegou tu for 20? William köper en ny bil för 450 000 kronor. Den beräknas sjunka i värdet med 15% per år. Hur mycket är bilen värd efter 5 år? Så säger det. Jag skulle räkna på det här sättet. Det finns olika sätt att räkna. Men det sättet som jag kommer att räkna, så räknar jag totala förändringsfaktor. Det är den som jag ska räkna. Så första året, 100%. Så det här med. Vad blir det? 15%. För jag, 0,85%. Eller 0,85. Så ser ni att den upprepar varje år. Så totala förändringsfaktor. Vi skriver här kanske. Den här är inte bra att skriva här. Jag skriver på andra hållet. Jag skriver här. Så 100%. Så tar jag med 15%. Så får jag 85%. Eller 0,85. Det första året. Så 0,85 första året. Multiplicera med 0,85 andra året. 0,85 igen. Tredje. 0,85 igen. Fjärde. 0,85 igen. Femte. Eller om ni vill använda exponentiellt 0,85 upphöjt till 5. Så nytt pris. Är lika med 450 000 multiplicerar med 0,85 upphöjt till 5. Så får vi 450 000 multiplicerar med 0,85 upphöjt till 5. Hur mycket är bilen värd? Oj, vad billigt blir det. Cirka 200 000 bara, mindre än halv. 199 667 kronor, eller cirka 200 000. Och det här är ett jättebra exempel att man kan inte gå den här metoden att jag ska gå och göra så här, nytt pris, 100% först. Motsvarar 450 000. Och sen 10% motsvarar 45 000. Och 5%, hälften på den. 222 500. Så 15% motsvarar 675. Nej, inte. 67 500, precis. 67 500. Och det nytt pris, det är bara för ett år. Det har ni gjort jättemycket redan, så 450 000. Subtraherar med en till nolla. 67 500, bara för att visa hur krångligt det är att räkna på det här med den här metoden. Även den andra metoden. Så 450 000 subtraherar med 67 500. Så har du 382 500 kronor. Och andra året så har du 100% motsvarar 382 500. Jag ska inte fortsätta. Jag ska bara berätta till er hur krångligt det är. 10 000. Med 10% blir det 38 250. Och sen 5%, hälften på den. 38 blir det 19. 1. Och sen 25 kronor allihopa. Så 15% är totalt på den här. Och sen tar ni bort den.
Sen upprepar ni samma metod i 5 gånger. Tänk om det är 10 gånger. Så ni måste kunna förstå den här. Förstår ni inte den som jag gör det här? Det är lika bra att göra så här. Nytt pris. Så har ni 450 000. En till. Multiplicera med 0,85. Multiplicera med 0,85. Multiplicera med 0,85. Samma som jag gjorde där uppe här. 0,85. Multiplicera med 0,85. Är det 5 nu? 1, 2, 3, 4, 5. Sen räkna med minneräknare. Det är inga problem. Ni kommer att få samma svar.